med Lind bra när han täcker av den här passningsvägen. Och det täcks pucken av igen, men här då är det mål! Elias Edström gör 2-0 precis när Mikael Hansson är på väg in för Borlänge och komma till undsättning. Då sjunger det och då är det 2-0 för Teg.